Tack för att ni har kommit. Alltså, ni har inte kommit för att lyssna på mig, men jag är ju här liksom, om ni liksom mer eller mindre lyssna på mig. Så det är ju bra i alla fall. Eh, och jag heter alltså Hugo Ewald och jag är eh, faktakonsredaktör på Dagens Nyheter, igen. Men innan dess så arbetade jag på Viralgranskaren i ja, men nästan tre år som redaktör där. Eh, och Det jag tänkte prata om idag det är Verkligen det praktiska. Jag vill visa er steg för steg hur man som vanlig privatperson enkelt kan spåra, granska bilder och artiklar som sprids på sociala medier och som sprids på nätet. För det är inte någonting man behöver egentligen vara en journalist för, det är ingenting man behöver sitta i flera timmar för att göra. Utan många av de här tricken man kan använda sig av för att faktagranska påståenden på sociala medier är egentligen ja, men ganska lätta att använda. Så jag tänkte göra så att jag kommer gå igenom en serie vad ska jag säga, exempel och sen visa steg för steg hur man som privatperson, hur man som ja, med vem som helst egentligen kan tänka kring sociala medier, hur man kan granska påståenden, hur man kan ja, men se till att inte bli den här personen som sitter och, och delar en massa falska saker hela tiden och så blir dålig stämning och så blir man känd som så här, eh, fake news-Pelle eller nåt sånt där. Det är ju lite så här awkward. <går> Det kan jag tänka mig i alla fall. Eh. Men så, som vi pratar om internet, se att man surfar runt där på internet eller sitter på Facebook eller Snapchat eller vad ni, ja, ni ungdomar nu håller på med eh, och får ett tips om en artikel eller en text så någon säger, ni måste läsa den här artikeln, den, är, den kommer vända hela din världsbild upp och ner, eh, den kommer vara jättespännande och ni kommer bli jätteglada av att ha läst den. Och du får den här artikeln då och så undrar du, stämmer det här, stämmer, stämmer det här artikeln? Vad är källan till det här påståendet helt enkelt om man ska vara lite så kallat källkritisk som man, vi brukar uppmana folk till att vara. Eh, och jag kommer att vara jättebanal nu. jag kommer att vara jättetråkig egentligen. För grundtipset är verkligen, läs hela artikeln. Jag vet inte hur många gånger jag får, ser att människor delar någonting som påstås vara ett, ett bevis för att eh, eh, Donald Trump snart kommer att bli avsatt eller något sånt där. Och så... Och så Kolla upp, klickar man på den här artikeln då, så ser man att det står ingenting egentligen som har med det att göra, utan det är någon som har sett rubriken och tänker ah, “Vad bra, Donald Trump kommer snart bli avsatt, han gillar ju inte jag” och så delar man den. Liksom, artikeln. Så Det är verkligen grundtipset nummer ett. Jag vet att det låter uppenbart, men det, det, det tål att påminnas om, det vill säga, läs hela artikeln innan du delar den. Eh, eh, och jag är ju journalist och de flesta som skriver artiklar inom media är ju någon form av journalister. Och vi kan ju inte vara på plats hela tiden. Vi kan liksom inte sitta i Zimbabwe när det sker en statskupp där. Vi kan inte sitta i Sydafrika när det styrande ANC-partiet byter partiledare. Inte alltid i alla fall och inte framförallt på mindre tidningar. det man får göra då det är att man får, ja men helt enkelt läsa och, ja men helt enkelt skriva av och använder sig av andra lokala tidningar som källor. så att jag skriver om Ken då kanske jag utgår från den kenyanska tidningen The Star som källa för någonting som händer i Kenya. Och I artiklar så hänvisar man nästan alltid till källor. Det är en typ, typ, typ sak som gör att en artikel är trovärdig, att man faktiskt hänvisar sina källor. Man skriver vart har jag fått den här informationen om? Och grejen är ju den att när det kommer till artiklar om utlandet som sprids i Sverige, som skrivs i Sverige, så går det oftast flera led mellan vad ska jag säga, ursprungskällan och den slutliga svenska artikeln. Och du vet, det blir lite som viskleken, man sitter där och så säger man så här, bla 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 och sen blir det blä blä och sen blir det blå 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 ungefär. Lite så kan det också bli med nyhetsartiklar. Och det man ska göra då, för att faktiskt visa här i praktiken, det är att kolla efter vilka källor en nyhetsartikel har för att sedan se, helt enkelt, Oj, nu ska vi se om jag kommer in på internet. Ja, det vore ju, ju lite awkward annars, så att säga. <laughs> ja, mm, ja, det var ju inte så bra. Men eh, vet ni vad? Då kan jag köra från min mobil, som man säger. Eh. <laughs> eh. Ni, ni får ursäkta om jag uttrycker mig lite löjligt, så där. jag vet att jag kan vara en lite löjlig person ibland och folk kanske tänker, Han, vilken tönt liksom. Och det får man, man tycka, det, det är inget fel med det, liksom. Utan det, det. Det var vissa till och med skulle säga ganska rationellt. Så, då ska vi se här. Och poängen var alltså då att hittar man en artikel så vill man gå till ursprungskällan, man vill se vart kommer den här påståendet ifrån. Och här kan vi se en artikel som Metro publicerade den 2 maj 2016 med rubriken “Här blir det förbjudet med Airbnb-uthyrning”. Och man ser då om man läser artikeln, man ska ju förstås läsa hela då, att, att Berlin förbjuder uthyrning av lägenheter via Airbnb. Och då ska man tänka, vart kommer det här påståendet ifrån? För det lär ju inte vara en svensk tidning som Metro som liksom breakar nyheten att man förbjuder Airbnb i Berlin. Det vore en lite konstig prioritering liksom, om vi hade så här, toppbevakning på Berlins bostadspolitik. kanske man skulle kunna ha, det kanske är intressant. Men då kan man här se, om man kollar lite noga här. att... Det skriver The Independent. Så brukar man nästan alltid formulera sig när man vill hänvisa till en källa. Och då kan man se Metro har i den här artikeln hänvisat till brittiska The Independent som källa till påståendet det blir förbjudet med Airbnb-uthyrning. Då klickar vi oss in här på The Independent och då ska vi också först vi kan inte utgå från att det här kommer vara liksom ursprungskällan. Men vi läser hela artikeln lite snabbt så här och hoppas att reklamen inte stör för mycket, SBAB. Så scrollar man ner här och kollar, verkar det här vara originalartikel? Och tecken på att det är det är ofta flera. Bland annat att man har direkt citat. det vill säga en person säger någonting till den här tidningen. Annars brukar man skriva ”det säger den här personen till den här tidningen”, alltså en annan tidning. Och Här kan man då se att The Independent, de har i den här artikeln använt sig av ”the local” som källa till sin påstående. Så då alltså går vi Metro Independent the Local helt enkelt. Och vi vill då veta, är, verkar det här vara ursprungskällan till påståendet? Och Ett bra sätt är ju då som sagt att kolla efter citat. Och kollar vi då i den här artikeln här så ser vi att man har pratat, i alla fall antyder man, med en Andreas Geisel som uppges vara Berlins Head of Urban Development. Man kan då göra så att man kan googla på honom, till exempel så se det faktiskt finns en Andreas Geisel som är vad heter det nu? Head of Urban Development. Ja, det ser man här, det är en bild på honom. Och man kan då se att de har pratat med honom. Och det här, då tänker man, det här behöver inte i sig vara ett, ett bevis för någonting, utan det kan ju vara så att, vet du nu, att man har hittat på, vet du nu, att, att man ens har intervjuat honom. Eh, så det är viktigt att, förutom faktumet att ursprungsartikeln ibland, då, i det här fallet var det på engelska, men ibland är ursprungsartikeln på ett annat språk. Var inte rädd för det, utan var inte rädd för att öppna ett översättningstjänst, finns flera, eller fråga en kompis, kanske kan språket, kan du läsa den här ursprungsartikeln åt mig? Men framförallt, när det kommer då till den här ursprungsartikeln, som i det här fallet är på eh, webbsidan eh, the Local, då vill du veta, vad är det här för sida? Är det här en trovärdig sida, eller är det här en sida som har kanske eh, en massa konspirationsteorier på sin sida, eller som kanske har en jättetydlig politisk vinkling, det vill säga att de, de har ett tydligt politiskt budskap och skriver bara om saker som gynnar en viss politisk sida, så att säga. Eh, och det du då vill göra är först och främst då att gå in på den här huvudsidan, som är the local, grundkällan, the Local, och se, verkar det här vara en trovärdig källa? Och hur gör vi det? Jo, det kan vi göra till exempel genom att kolla, skriver de vem som har skrivit artikeln? Det är ofta ett bra tecken. Eh, för att det betyder att de är transparenta med vilka som skriver artiklarna och att de liksom inte försöker gömma detta. Man kan också leta efter menyer där man kan kolla på om oss och liknande. Här kan man till exempel se, uh, nu ska vi se här, om vi hittar något sådär. Uh, about the local. Kan man klicka här, who we are. Här ser man tydligt, uh, vi beskriver oss som det här, det här är vi som jobbar på sajten och så vidare. Ofta bra tecken på att det är en hyfsat trovärdig, trovärdig uh, sida. Och sen kan man till exempel använda en sökmotor och läsa lite mer om den. Uh, en annan sak som är viktig när man kollar på en grundkälla, framförallt som journalist, för det är något vi journalister råkar ut för ibland, är att kolla när är den skriven. Jag vet inte hur många gånger man sett i Facebookgrupper på sociala medier, inlägg och artiklar som kanske är flera år gamla som delas som om de hände nu. Jag vet att det var en stor Facebooksida till exempel för några år sedan som delade en sju år gammal debattartikel om Michael Moore och påstod att han hade skrivit en, en kritisk artikel mot Stefan Löfven. Men Stefan Löfven var ju inte en statsminister eller satt i regeringen då och så vidare till exempel. Så det är viktigt att kolla just efter datamärkningen för ofta blir det lite pinsamt om man råkar ja, men dela någon flera år gammal artikel. Datumärkningen, den ser ni oftast om ni kollar precis under rubriken till artikeln. Här kan ni till exempel se det, 1 maj 2016. Det kan ni också se här på, på den här Metro Så kan ni se, ska vi Metro-artikeln. 2 maj 2016. Eh, och det är också ett tecken på att den är trovärdig, att man skriver när artikeln är publicerad. helt enkelt. Eh, vi kan ju jämföra det här. Slutligen vill man veta då, som sagt om tidningen verkar vara ha en viss politisk vinkling som kan gör att den blir mindre trovärdig. Och då kan man göra så att man helt enkelt går in på sidans startsida, klickar på logon i regel. Och så scrollar man ner här och kollar vad verkar de ha för sorts artiklar. Handlar alla artiklar till exempel om att en viss politiker är dålig? Om att en viss politisk fråga, en eh, viss åsikt i en viss politisk fråga är rätt? Och så vidare. Här kan man se, det verkar vara en ganska liksom bred blandning av eh, material här. Vi kan ju jämföra det här, the Local då, med en mindre trovärdig sida. Här kan vi gå till en sida som heter americannews.com. Här ser vi, alla artiklar här handlar nästan på olika sätt om att Trumps motståndare är dåliga. Här påstås det alltså att för detta presidenten Bill Clinton gör vit maktsymboler. man lyfter Hillary Clintons dotter önskar gott nytt år till satanister. Ja, man vad heter det, nu? Ja, det, är liksom ganska, det är ganska tydligt att den här sidan vill Hillary Clinton och andra Trump-sonder att framstå som dåliga, så att säga. Och då kan vi också kolla, det är det första man ska göra, så att kolla startsidan här se, verkar det vara trovärdigt? Men sen kan vi också gå in på själva artikeln och se, har, står det någonstans vem som har skrivit artikeln? Eh, ja, Kevin har skrivit artikeln. Och man bara, vem är Kevin? Är liksom, det, det ges inget namn eller någonting. Man, man, man försöker säga, ska jag klicka in då och se vem Kevin är? Okej, okay, det där är Kevin. Man bara, ba, okay, det, det här kanske är en sida som av inte vill vara helt öppna med, med vem man är så att säga. Och det finns heller ingen sån här om oss, utan du kan på din höjd vet ni, få ta del deras nyhetsbrev. Ehm, så man kan säga, så, det, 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 man, man får använda sitt sunda förnuft där lite och se så här. Ehm, vad, verkar den här sidan vara vinklad? Verkar den här sidan tycka att det är viktigt med att jag nu, inte ta sidor? Verkar den här sidan tycka att det är viktigt att man får veta vem det är som har skrivit artiklarna? För att det ger en viss trovärdighet. Liksom man, då får man en bild av vem som har skrivit den. Man vet att personen förmodligen också står för det den skriver. Eh, och sen slutligen. Ser du någon artikel då som påstår något helt tokigt, till exempel vi ser så här, terrorråd i Stockholm idag, och man blir ju som när man får det här meddelandet eller läser en artikel, Men det kommer från någon sajt där författaren heter så här Kevin eller någonting och man bara, vem är Inte för att fel att Kevin när det bara står Kevin som författare, så att säga. Och då vill man ju använda sin favoritsökmotor helt enkelt för att liksom söka efter den här informationen. Sen besöka på terrorråd Stockholm” och så vidare och se, var har någon annan tidning skrivit om eh, ett sådant terrorråd För grejen är ju den, kommer ett riktigt allvarlig händelse äga rum av katastrofsort helt enkelt i Stockholm eller någon annanstans i Sverige, då kommer mer än bara en random blogg ha skrivit om det. Man, det är bara att minnas tillbaka liksom, i när den hemska terrorattacken ägde rum i Stockholm. Det var inte direkt så att man bara läs, fick informationen från någon random blogg utan alla tidningar skrev om det. Så, att säga. så det är viktigt att komma ihåg. Eh, hängde alla med? Ja, skönt. Jag, jag, trå, jag trå, tråknar inte ut er för mycket hoppas jag. Lite så här, eller ni sitter inte och bara ”vad är det för tönt?”. Liksom? Eh, eh, men vi, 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 vi säger så här, vi går vidare liksom, till till, vad heter det nu, till att granska bilder, för det är någonting som är väldigt viktigt. En av de viktigaste sakerna jag har lärt mig i mitt arbete och en av de saker jag använder mig oftast av är just att söka efter bilder. för att Man kanske inte känner till det, men alla bilder man hittar på nätet kan man också söka efter på till exempel Google, eller Yandex, eller Bing eller någon annan sökmotor. Man kan då se om den här bilden finns på andra platser på nätet helt enkelt. Det kan ofta vara bra. Vi säger att någon har lagt upp en bild som påstår att ah, det här visar en familj på Pride och så kollar man efter när den, den visar någonting helt annat. Och grundtipset då det är att se, använda sig då av till exempel Googles Bildsök för att se om den här bilden har publicerats någon gång tidigare. Och Sitter man i en webbläsare som till exempel Google Chrome så är det bara så att man högerklickar på bilden och väljer sök på Google efter den här bilden. Då kom, får man helt plötsligt upp resultat på nätet där den här bilden förekommer. Man kan också gå in på google images, images.google.com Jag kan visa det i praktiken där. Ska vi se här, ska vi öppna Chrome, boom. boom så. så vi kan ta det här exemplet, jag nämnde ju en familj på Pride. Kan vi ta den här? Den här bilden fick stor spridning i samband med, med, med Stockholm Pride förra året. Det var en bild på två personer som går nästan nakna och håller barn i handen på vad som ser ut att vara en, en Pride-parad. Människor delade den här på sociala medier och sa, oj, det här visar hur de här som går i Pride är, de tar med barn och är barnförbjudna, Pride borde förbjudas, ungefär så kan man sammanfatta det. Vill man då veta någonting om den här bilden, då kan man ofta göra så att man bara högerklickar på den och tar sök på google efter bild. Bong Så ska vi se här. Och Då får man upp ett resultat där och då kan man hitta flera andra exempel på där den här bilden finns på nätet. Det är nästan som magi, jag tycker det är jättehäftigt. Jag blir så lite så imponerad varje gång. Man kan, liksom, man kan göra det på nästan allting. Ta den här bilden till exempel. Oj, det är en bild på mig, coolt. <laughs> Den bilden ska vi ta för att den, den är helt nytagen. Då, så att säga. Eh, men säg då att vi... Och man, och man kan antingen då alltså högerklicka på den här bilden och ta sök på Google efter bild. Och vi får då upp, ni ser här är originalbilden. Och man kan då högerklicka och ta sök på Google efter bild. Och då får vi här, här får vi flera resultat i olika artiklar i, på olika språk. Där den här bilden på en dator som sitter så här liksom, eh, finns. Och har man tur då så kan man hitta en källa som är originalkällan. Man kan också göra så att man går in på images.google.com Ganska lätt att komma ihåg. Och då ser man här en liten kamera. Och Med den här kameran så kan man antingen ladda upp en bild från sin dator. Man bara laddar ner den så här. Spara bild som, och laddar upp den helt enkelt så här. Och så får, kan man söka på den på samma sätt. Och man kan också högerklicka på bilden, ta, kopiera bildadress, alltså kopiera bildadress, gå in på images.google.com, klistra in, bang. så får vi helt enkelt här också klicka en ”bildsökning”. Så får vi samma resultat helt enkelt. Jättehäftigt, jättebra, jag använder det dagligen alltså, jag sitter hela tiden och gör det. Det som att jag inte har något bättre för mig på jobbet, men jag gör det faktiskt. Men det hela en del av jobbet. Liksom. Så jag, sitter och liksom, jag har inget bättre för mig, jag bara sitter och högerklickar på saker hela tiden på, på, på jobbet. Eh, problemet med Googles bildsök, det är att du inte kan sortera i kronologisk ordning. För du vill ju sortera i kronologisk ordning. Och då finns det en annan tjänst som däremot ja, fungerar på exakt samma sätt i princip. Har en lite mindre bilddatabas, så du får inte upp lika många bilder. Men den låter dig sortera från äldst till nyast. Och då kan vi visa det då på den här familjen, påstådda familjen på Pride här. Så ni ser den här. Då går vi in här på tinai.com. Och då kan man antingen ladda upp en bild från sin dator, bara klicka där och ladda upp. Eller så högerklickar man på bilden, kopierar bildadress och klistrar in här. Boom. Och då får jag upp 94 resultat på variationer på den här bilden, för jag kan också se lite om en bild är manipulerad, eh, där den här bilden förekommer på nätet. Och vi går då efter äldst. Och kolla här då, scrollar man så här. ser man här från 2010, kollar vi då på den här bilden, nu ska vi se, så ser vi, oj, det var ju lite, jag var lite snabb där med handen. Slickar klickar vi på den här bilden, så ser vi, det finns inga barn på ursprungsbilden, kolla. Utan det är alltså någon som på riktigt har suttit och lagt in barn på den här bilden bara för att få fram en politisk poäng som inte ens verkar finnas från första början. Ja, så kan man också göra om man inte har något bättre för sig och folk tycker jag sitter och inte gör någonting på jobbet Men jag sitter och högerklickar hela dagarna. <laughs> men... Som ni ser så kan man få fram väldigt mycket bara genom en bild och det är väldigt lätt också att manipulera bilder eller att, fot eller att lägga upp bilder som påstås visa en sak men egentligen visar en annan sak. Men kan man de här tricken, som ofta är så enkla som att bara högerklicka, så, vet du, så kommer man ganska långt och det är ju, det är ju, det är ju jättebra liksom, tycker jag. Och här alltså om ni vill skriva upp tinai.com när du vill hitta den första instansen av en bild och images.google.com när du vill hitta var bilden finns på internet. Jättebra! Eh. Samma teknik kan du i princip använda för att spåra YouTube-filmer. Och jag kommer inte gå in jättedjupt på det, men jag kommer visa grunderna för hur man kan tänka på YouTube. Ni har väl säkert alla någon gång varit inne på en sajt och sett att en video ligger i den artikeln. Eh. Och i sådana fall så är det nästan alltid så att klippet kommer från Youtube. Om man kollar här till exempel. På den här artikeln, nu ska vi se här. Mm, här. Ateist utslängd på live egyptisk... Ja, bra grammatik. utslängd på live TV-show går till ett psykiatriskt sjukhus. Psykiatrisk sjukhus. Ja. Och då ser man bara den här artikeln, och här säger ju ingenting. Den här bilden kan ju i princip föreställa vad som helst. Men gör man då så att man ser att det är en YouTube-klipp genom att man ser den här lilla rubriken där, man ser en klocka där, man ser en liten pil där och den här klassiska röda knappen. Klickar man då på själva rubriken här, så, då kommer vi in till själva YouTube där videon finns från början. Och genast då kan vi se mer och få mer information om videon. Vi kan till exempel se en beskrivning av videon, vilket ofta är väldigt bra. För att då kan man se om personen som har laddat upp videon har gett någon helt annan beskrivning än ja, men artikeln där videon förekommer. Man kan läsa kommentarerna. Man kan se om någon skriver ”Vänta här nu, den här bilden föreställer, videon föreställer egentligen något helt annat” och då blir det lite skum och så kan man söka efter det. Och Man kan också då gå in till den här kontot genom att klicka på kontots namn, klicka på omsidan här. Och om man har tur då så kan man antingen skicka ett meddelande till användaren, ibland kan man hitta deras webbsida och man kan också, vet du nu, om man har tur, se en mailadress som man då kan mejla dem vilket är jätteanvändbart om man vill eh, veta mer om videon som de laddat upp helt enkelt. ska, vi se, ska jag gå vidare och en annan problem som vi har ofta är ju att det är väldigt lätt att få spridning på Facebookinlägg. Det är väldigt ofta man ser att Facebookinlägg får väldigt, väldigt stor spridning och man vet inte riktigt om det är sant eller inte. Man kanske, det är kanske är någon som lägger upp ett inlägg där de skriver “Jag råkade ut för det här igår” och man har ingen aning om det är sant eller inte. Så hur ska man tänka egentligen på Facebook? Det första är, du ska göra om du ser ett delat inlägg, det är att gå in på inläggsskribentens Facebook-sida. det vill säga du, du går in på personen som delat ens namn. Du klickar liksom på namnet helt enkelt. Då kan du, vet du nu går, se hela dens profil och då kan du liksom använda ditt sunda förnuft och tänka, är det här en riktig levande person? Eller finns det en möjlighet att det här är en fake-profil? Alltså någon som har skapat ett Facebook-konto till exempel bara för att sprida politisk propaganda och som egentligen inte tillhör en riktig person. Vi kan ta här ett exempel. Nu ska vi se här. Nu kommer jag inte gå in på någon... Nu kommer jag inte gå in. Fel personer. Här till exempel. Det här vet jag är ett fake -konto, det är därför jag tar upp det. Då kan man då se på det här kontot. Vill man se, Har den här personen några vänner om du visar det? Nu är jag inte inloggad på Facebook, men man kan se om de har vänner. Har den här personen gjort inlägg som sträcker sig över en längre tid? Så ni ser, det här kontot har inte gjort några inlägg någonsin. Och man kan också använda, som jag visade tidigare, Googles bildsök. Sök, högerklicka, sök på Google efter bild. Och vi får då fram ett resultat som visar att den här bilden är tagen från eh, någon annan helt enkelt, verkar det som. Det här verkar ju vara, nu ska vi se här. Den förekommer här till exempel på artiklar. Ja men helt enkelt, det förekommer i artiklar som handlar om vilddjur, man kan här se om man kollar lite noga här, att bilden egentligen är beskuren och verkar föreställa någon form av fotograf som har vad heter det nu, tagit en bild på med ett djur helt enkelt. Eh, och så vidare. Och Poängen är här är att kollar man igenom det här så ser man att den här bilden är stulen. Den här bilden föreställer inte en Ronald Svensson helt enkelt. Och, ja, och för, är, har man bara tagit någons profilbild sådär, då finns det ofta en anledning till att vara skeptisk mot det här kontot. För att det, de flesta personer vill ju antingen ha bilder på, eh, vad heter det nu, sig själv. eller möjligtvis animekaraktärer tänker jag, på, vad heter det nu, på som sin profilbild. Jag har förstås en bild på mig själv, jag har i, ingen animekaraktär eller så, inte för att det är något fel på det. Men. Uh, och kollar man det där, då vet du, nu får man ofta reda på, verkar det här vara en riktig person eller är det ett, person, eller ett konto som bara liksom hittar på en massa saker? Är det en kompis som har delat ett inlägg också, då kan du också fråga din kompis, känner du den här personen? Eh, den de, de kanske säger, ja men det gör jag, det är min, det är min pappa. Och då säger man, ja, men går han och lite på? Så de, kan han väl? Men, liksom, ja. men förhoppningsvis får man ett mer, bättre svar än, ja han kanske går lite på. Men framförallt också, slutligen, läs igenom hela inlägget. Eh, är det ett inlägg som påstår, jag råkade ut för det här på den här platsen igår. Då kan du söka på nätet efter de här uppgifterna. Och se Verkar det som att det förekom ett, eh, ett trippelmord i den här staden så här personen kan ha råkat bli ett till, eller finns det ingenting som tyder på det? Kolla på polisens webbsida och så vidare. och Du kan också försöka skriva frågor till den här personen som har hittat, skrivit det här delade inlägget om du undrar någonting. Det skadar ju inte. Och är du inte övertygad efter att ha kollat det här? Tror du att det till exempel verkar vara ett fejkkonto eh, som bara kanske hittat på någonting? Du hittar ingenting som styrker det här, så bara delar inte. Det är så enkelt. Eh, slutligen så tänkte jag också passa på att visa en liten kul grej, förhoppningsvis. Jag vet inte, jag har inte visat så mycket roligaste grejer men jag hoppas på att det här blir lite roligt i alla fall. Eh, det är ju så att man sitter ibland och letar efter sajter, man kanske vill läsa en gammal tidningsartikel och ser att den är borta. Man vill helt enkelt hitta det är en gammal tidningsartikel, det är kanske någon som har tagit bort den. Kanske någon som har ändrat den. Man vill se hur tidningstecken såg ut vid ett visst datum. Och Då finns det någonting som heter internetarkivet som ni hittar enkelt på archive.org. De har lite som en robot som skannar liksom internet varje dag och sparar ner kopior hela tiden av webbsidor. På, på stora sajter sparar de ner webbsidorna flera gånger om dagen. Och Då kan ni lätt se om ni har tur att hitta en, en liksom borttagen artikel och så vidare. Så vi kan gå in här. Kan vi till exempel ta här eh, dn.se. jag arbetar ju på DM. Eh, trycker vi bara här på “browse history” och vi får då här en lista över alla gånger det här arkivet har sparat ner dn.se och vi kan bara välja här ett år och ett datum och om man har tur till och med en tidpunkt så får vi se exakt hur till exempel DN såg ut då. Här till exempel, 21 oktober eller 6 oktober 2001, klickar vi bara här på klockan 21.38 och hoppas att vi får upp ett resultat. Annars blir det pinsamt för mig helt enkelt. Och det vore ju inte så roligt. Kommer det så här, ja, ser ni, nu blir det så här pinsamt när man bara står här bara, japp. Men, nu, nu, nu ska vi se Nu ska vi se om jag lyckas försöka. Eller om jag lyckas snarare, nu ska vi se. Ni, må, ni måste tro så här att de bara, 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 bara liksom, vad är det här för tjommor de bara liksom kastat upp på scenen. Så bara liksom så här. Ja men så, så här gör man nog, he, he. Ja men här ser vi. Så här såg eh, Dagens Nyheters webbsida ut den första mars 2001. Inte direkt jättehipp och fräsch kanske, men ganska stilren ändå tycker jag. Eh, och här kan man då hitta om man har tur. Tur, de gamla artiklarna då man letar efter. Och det här funkar liksom på alla sajter. Säg att man vill se hur Facebook såg ut för eh, tio år sedan. Då kan man bara söka efter facebook.com. Och man kan liksom söka efter liksom specifika artiklar. Och har man tur då så kan man hitta sin artikel som man letar efter. Jättebra! Ja, nej, det här funkar ju inte så jättebra. Då går jag helt enkelt vidare. Slutligen bara, innan jag liksom låter det gå, liksom, så ni, så ni kan här Ja, men slutligen. varför är det här viktigt? Jo, för att det är otroligt viktigt idag att kunna se vad som är sant och falskt på nätet, att kunna bara enkelt kolla liksom, få den här glasögonen som man sen tar på sig som liksom gör att man kan se det här. Och det är för att vi lever i en värld nu där alla även man kan kalla liksom, som egna publicister. Det är inte längre så som det var för 50 år sedan. Att för, att du behövde, för att starta en tidning behövde du då en tryckpress, du kanske behövde anställda, du kanske behövde bläck, du behövde papper och så vidare. Utan nu kan du kunde bara gå in på en bloggsida, starta en blogg och börja pumpa ut nyheter. Och du kan bara direkt skriva en Facebookstatus för att inse att den snabbt fått tiotusentals delningar om du har tur eller otur, det beror på hur man ser det. För det är ju så idag att enskilda där de kan få mer läsning än en artikel publicerad i en jättestor tidning som New York Times. Och det gör det extra viktigt att inte sprida felaktig information. För felaktig information är dåligt för ens förtroende. Både när vi inom media råkar sprida falsk information, varje gång vi gör det så påverkar det oss negativt. Precis som att man vill ju inte vara den kompisen som alla bara liksom så här, ja ah, men det där är ju han som sprider falska påståenden hela tiden. Han går ju inte att man bara hittar på saker och lägger upp på Facebook tio gånger om dagen. Det är ju inte så jättekul rykte att ha tänker jag. Så det är ju också en anledning till att helt enkelt vara bra på källkritik helt enkelt. För det är källkritik det handlar om. Och det var allt jag hade att säga. Här kan ni kontakta mig om ni vill. Eh, tack så mycket. Jag hoppas att jag inte var för pinsam, men ja tack.